I våras sändes tv-programmet Välkommen till Köping på kanal 5. Där fick tittarna möta några av Sveriges mest älskade tv-personligheter i form av vännerna på gruppboendet i Köping. Redan i det första avsnittet avslöjade tittarfavoriten Mats Halvarsson en nyhet som fick alla att jubla. Den mycket motorintresserade Mats har genom åren gjort sig känd i tv-rutan som mannen med det stora hjärtat, som alltid finns där redo att ställa upp för sina kompisar. I inledningen av säsongen berättade tv-profilen att han hittat kärleken igen. Senare under säsongen fick tv-tittarna dessutom se Mats planera för sitt frieri till kärleken Sofia. Han tog mod till sig och ställde den stora frågan på Norsasilon i Köping, som mäter 94 meter upp i luften. Paret skålade med varsitt glasbubbel och blickade ut över nejderna. När Mats ställt frågan och fått ja från kärleken bjöd det lyckliga paret på en minnesvärd kyss. Nu berättar Mats och Sofia att de gift sig. TV-paret bytte ringar i Malmö kyrka under helgen, berättar P4 Västmanland. Det känns jättebra, säger Mats i P4 Västmanland. Det var förstås lite nervöst, berättar Sofia. Det var mycket folk, och precis minuterna innan var vi lite nervösa, säger Sofia. På plats fanns såklart vännerna från tv-serien Välkommen till Köping, däribland Linda Hammar, uppger P4. Jätteroligt att de kom dit, säger Mats till P4 Västmanland. Thank you.